13.51 för matte 2C och matte 2B vux 5102. E, ja, som ni ser här nu är det min ekon 1, ekohon 2 och ekohon 3. Så får vi... Eh, det ekon 1 är vi, Har vi... Ekvation 1 har ni bara X då, så kan ni läsa X direkt. Ekvation 2 har ni X och Y, så ni kan läsa Y direkt också, därför är ni bättre än vad är, vad är uh, X. Sen i 3 kan ni läsa också Z. Då. då så, ska vi börja med den. Då, om vi tar direkt här nu då, så att jag skriver X, Y, Z är lika med, är lika med, är lika med. Så börjar jag med ettan. Sen vänder jag ettan där. Så vi har två x minus fem är lika med ett. Och då adderar jag med fem, adderar jag med fem så har vi x lika med sex. med två, dividerar med två så har vi x är lika med tre. Där är vår x. Nu ska jag använda 2:an. Som säger så här. 2x plus y är lika med 5. Eh, x vet ni redan. Den är 3. Så 2 multiplicerar med 3 plus y är lika med 5. Minus 6 där. Minus 6 där. Så har vi. Den här är 0. Så har vi y är lika med negativ 1. Så i har vi negativ 1. Och så ska vi använda 3 då? 3. Som ser så här: X subderar med i, och det är med z, eller nio. E, x vet vi, det är 3. I vet vi, det är negativ 1. Och z som är kvar. Så har vi 3.

E då? E, ni ser här x minus y och sen y plus z, x plus y plus z. E, om vi kan eliminera, kanske om vi kan använda tvåan, här är tvåan, här är ettan och här är trean. Vi kan kanske kan använda så att vi kan eliminera eh, z i tvåan och trean. Och Då får vi bara x och y där. Då. Eh. Ja, ska vi prova det? Så om, om jag kan bara skriva här igen. X, y, z. Så tar vi en annan penna. Tar vi first. Vi skulle använda två och tre. Vi ska eliminera den. Så i. adderar med z lika med sju. Sen har vi x adderar med i. adderar med z lika med fjorton. Så om vi multiplicerar den här med negativ 1 så har vi negativ i, då z är lika med negativ 7. Sen vi har minus z, flödet. Minus z också. Där. Minus z, minus 7. Och Sen har vi x, minus y, plus y, förlåt, plus z är lika med 14. Så ser du att vi har tagit allt till 0. Så har vi bara x är lika med 7. Så har vi där redan x är lika med 7. Det Så att vi. Nu ska vi använda ettan. Vi vet redan vad det är x. Så x minus i är lika med två. x vet vi det är sju minus i är lika med två. Och vi adderar det med plus i där plus y. Men minus två där, minus två, så får vi den där noll. Så har vi, Och den här är noll, så y är lika med fem. y är lika med fem där. Där är en annan penna. Eh, sen ska vi använda två för det? Därför att vi har Z där. Och det enklaste, enklare i alla fall än ettan, än trean. Så har vi i där är med z eller lika med sju. Så har vi i som är 5. är lika med a där med z är lika med sju. Minus fem där, minus fem där. Den här är noll, så z är lika med 2. Z är lika med. 2. Ska vi fortsätta? Och C tycker jag är nästan lika. X och I, I och Z, och sen. Ja, nästan lika. Som vi nämner den här som är. Som är 1. Den här som är 2. Den här som är 3. Och skriver vi vår här nu. Då. Jag skriver här. X i z. Så. Vi ska först använda 2, 3. Som vi har gjort i B och 3. Så har vi. i plus z är lika med 7 Så har vi x plus i plus z är lika med 14 Om jag multiplicerar den här med negativ 1 så får jag negativ jag septererat med z är lika med negativ 7 Sen har vi x plus i plus z är lika med 14. Den här är noll, den här är noll. Så har vi våra x är lika med 7. Eh, Där är 7. Nu har vi x är lika med sjö. Då kan vi använda ettan nu. Ett. använder vi. Det ser ut så här. X är därmed Y är lika med 10. Och X är 7 och Y är räknar vi nu. som Minus 7 minus 7. Den Där är 0 så har vi Y är lika med 3. Då har vi redan Y som är lika med 3. Och Det nästa som vi ska använda är Annan, vi tar en annan kanske. Vi Vi använder trean då. Eller? Nej, vi använder tvåan. Tvåan ska vi använda. Därför att det är enklare än trean. Så har vi i.